Då går vi in på lite mer detaljer kring de så kallade subjektiva rekvisiten. Och i denna här inspelning är fokus på uppsåtet. Och i min grundkurs i straffrätt så är jag inte så jättedetaljerad vad gäller uppsåtet, utan då säger jag mer att uppsåt är att man har med vett och vilja agerat på ett visst sätt. Det vill säga att man har haft för avsikt att göra gärningen, handlingen och i de fall där så krävs uppnå effekt och eller fara. Här ska vi bli lite mer detaljerade och titta på olika uppsåtstyper. Dels så har vi någonting som heter avsiktsuppsåt, har tidigare kallats direktuppsåt, så det kan ni stöta på det begreppet också någonstans, men vi ska försöka kalla det för avsiktsuppsåt. Det är uppsåt med avsikt, alltså kanske framför allt det som jag då har pratat om i min grundkurs, som är det som är uppsåtet. En person skjuter en annan i huvudet med avsikt att döda honom. Gärningsmannen har haft för avsikt att döda personen. Då har vi haft avsiktsuppsåt. Jag vill döda dig och jag skjuter dig i huvudet. Det blev väldigt hotfullt det här, det var inte alls meningen. Jag vill döda någon. Jag skjuter någon i huvudet och effekten död uppstår. Min avsikt var att döda. Gärningen leder till att personen i fråga dör. Effekten är uppnådd. Jag kan alltså enligt teckningsprincipen som vi har pratat om innan dömas till ansvar för mord i det här fallet. Som jag sagt innan så är det egentligen inte motivet vi är ute efter. Det är inte det här att jag var arg på personen i fråga för att personen i fråga hade varit otrogen med min fru hade varit otrogen med den här mannen till exempel. Så det har inte någon betydelse egentligen för huruvida jag har haft uppsåt eller inte. Men det kan finnas med, som jag sagt tidigare också, som en del i bevisningen. Alltså att styrka att jag hade faktiskt ett motiv till att döda. Så att det är troligt att jag hade uppsåt att döda också. Där ska jag också lägga till att när vi pratar påföljdslära, det gör jag i en helt annan lektionsserie, så är det också så att motivet kan ha betydelse för både straffmätningen och påföljdsvalet, framförallt straffmätningen. Men det ska jag inte fokusera så mycket på nu här. Så avsiktsuppsåtet, jag tror att det kanske är det enklaste uppsåtstypen att tänka sig. Jag vill göra gärningen, jag vill uppnå effekten och eller faran för effekt. Insiktsuppsåt har vi tidigare kallat indirekt uppsåt. Och det är att jag har insikt om effekten. Jag förstår, jag inser att effekten kommer uppnås. Det är inte mitt huvudsakliga syfte. Men jag inser att så kommer bli fallet. Då har jag insiktsuppsåt. Jag vill döda person B. Och då är jag A i exemplet. A kastar en skarp handgranat in i en folkmassa för att döda person B. Så det är inte person A:s avsikt att döda fler än person A. Förlåt, person B. Men person B befinner ju sig i en folksamling. Och genom att välja metoden handgranat för att döda B så inser gärningspersonen, person A, att även andra kommer dö. Gärningspersonen inser detta. Det är inte det huvudsakliga målet. Det är inte det huvudsakliga avsikten. Avsikten är ju att döda person B. Inser att person C, D och E också kommer dö. Gör ändå gärningen, handlingen. Och då har person A alltså haft avsiktsuppsåt för att döda person B. Men inte för att döda person C, D och E. Men däremot har person
A kanske haft förlåt, insiktsuppsåt för att döda person C, D och E. Och den sista uppsåtsformen som vi ska prata om är likgiltighetsuppsåt. Och här har vi kanske den svåraste formen att förstå egentligen. Och ibland så undrar jag om jag verkligen 100% förstår den heller. Men vi gör ett försök i alla fall. Jag har inte för avsikt att uppnå en viss effekt. Jag har inte heller för avsikt att uppnå den effekten och inser att den här kommer också uppnå samma effekt på andra, det vill säga insiktsuppsåtet. Utan jag har egentligen bara uppsåt att göra en viss sak. Och jag förstår, alltså lite likt insiktsuppsåtet, för att jag måste förstå, jag måste inse att när jag gör detta så kommer en annan effekt också inträffa än den jag vill. Så. Och det skiter jag fullständigt i. Det vill säga jag är helt likgiltig inför tanken att den här effekten också uppnås. Det är inte alls den effekten jag eftersträvar. Men jag förstår att den kommer ske och jag bryr mig inte. Jag är likgiltig. Då har jag likgiltighetsuppsåt. Exemplet som vi har här är att man hugger någon i magen med en kniv. Avsikten är inte att döda. Avsikten är att orsaka en kroppsskada. Det vill säga jag har avsiktsuppsåt för brottet misshandel, förmodligen grov eller synnerligen grov misshandel. Men om jag sticker kniven i någon här på det här området liksom så är det typiskt sett så att risken är så pass stor att den personen dör. Så att det måste jag ha insett att personen i fråga kommer dö. Det var inte det jag ville, men jag struntar i att jag har insett att effekten kommer uppnås. Jag är alltså helt likgiltig inför att effekten kommer uppnås. Då är det ett likgiltighetsuppsåt. Det var inte alls den effekten som jag eftersträvade, men jag förstod att den skulle ske och jag brydde mig inte. Så jag gjorde det ändå. Då har jag varit likgiltig. De här tre är då som sagt var inte alltid superlätta att göra skillnad på. Men vår uppgift är att göra så gott vi kan. Och vill man läsa mer om de här uppsåten så finns det ett jättebra så kallat rätts-PM från Åklagarmyndigheten. Har ni tillgång till mitt presentationsmaterial så kan ni klicka på länken. Annars är det egentligen bara att googla på rätts-PM uppsåt tror jag blir bra att se om vad som händer om jag trycker på den så kan vi se vad den heter här. Ja, precis. Uppsåt heter det. Man kan gå in på Åklagarmyndighetens hemsida och hitta dem där, eller så googlar du på rätts-PM uppsåt. Där finns jättemycket bra information om de här, om man vill förstå lite mer. Det finns också en annan film, om ni inte bara vill lyssna på mig, så kan ni gå in på Advokatbyrån Massis hemsida och titta på en film om uppsåt. Kan ni också bara googla på då Advokatbyrån Massi uppsåt så kommer ni förmodligen komma dit. Tre uppsåtstyper var detta.